Talent Learn är en heltäckande plattform för effektivt lärande. All funktionalitet för att skapa, dela och följa upp lärande aktiviteter gör det enkelt att jobba strukturerat och skala upp lärande efter dina behov. Bygg din växande kurskatalog med allt från snabbt distribuerade mikrokurser med engagerande innehåll till omfattande utbildningsprogram kring onboarding eller affärskritiska certifieringar. I Talent Learn har du tillgång till flera kraftfulla och intuitiva författarverktyg. Och med stöd av AI, innehållsproduktion, effektiviserar du skapande texter och sammanfattningar. Bygg mikrokurser. Skicka ut test och nyttja gamification med sparande poäng och leaderboards. Skicka enkäter. Registrera och följ upp på inlärningsuppgifter. Skicka dokument för avcheckning. Och administrera både digitala och fysiska klassrumskurser. Schemalägg och dela obligatoriska utbildningar och påbyggnadskurser till riktade målgrupper. Och låt Talent Learn hantera kommunikationen kring aktiviteter med automatiserade påminnelser. Talent Learn finns även tillgängligt på samtliga enheter, vilket ger medarbetarna flexibiliteten att genomföra lärande aktiviteter hur och när det passar dem. Få tillgång till smidigt delbara rapporter och dokumentera allt lärande på ett och samma ställe, oavsett om det gäller interna aktiviteter eller uppföljning av externa utbildningar. För en realtidsöverblick av pågående utbildningar kan du fästa relevanta rapporter på instrumentbrädan tills aktiviteten avslutas. Och det är enkelt att komma igång. Plattformen är utformad för en snabb implementering, går att integreras mot andra HR-system och erbjuder över 40 kostnadsfria affärskritiska mikrokurser redo att nyttjas i din organisation. Och vill du ha hjälp så finns våra kunniga lärandekonsulter tillgängliga att assistera dig vid skapandet av kursinnehåll och hela utbildningsprogram. Med över 20 års erfarenhet och en grundlig förståelse för den nordiska marknaden, jag vill lära dig enkel och skapa rätt förutsättningar för legendariska arbetsplatser.